Max och Ruby. Ruby och Max. Max och Ruby. Ruby och Max. Max och Ruby. Ruby och hennes lillebror Max. Max mantel. Åh nej! Jag gungar så högt att jag vet inte om jag kan stanna. Finns det någon som kan rädda mig? Stålkaninen! Åh, Stålkaninen. Tack och lov att du är här. Kan du snälla hjälpa mig? Åh, Stålkaninen, du är min hjälte. Åh, du gjorde så att jag inte klev in i den där pölen. Du är verkligen en hjälte, Max. Oj, jag menar Stålkaninen. Stålkaninen! Åh, hej herr och fru Henriksson. Ruby, du är precis den kaninen vi letat efter. Kan du se efter lilla Henriksson medan vi gör i ordning vår picknick? Du och Max är hjärtligt välkomna att äta lunch med oss så fort allt är klart. Vi ser gärna efter lilla Henriksson åt er. Okej, Ruby. Han kan vilja ta en tupplur, men om inte, håll honom bara glad till lunch. Oroa dig inte, fru Henriksson. Jag vet hur man håller bebisar glada. Tack, Ruby. Titta på mig, lilla Henriksson. Stålkaninen! Vilken stor gäsp! Vill du ta en tupplur? Stålkaninen! Stålkaninen! Snälla, stör inte lilla bebisen. Han kanske vill ta en tupplur. Då får han inte bli för uppspelt, eller hur? Så ge mig din mantel så lägger jag den här i tryggt förvar. Vi kan leka Stålkaninen sen igen, efter att vi har sett efter lille Henriksson. Tack, Max. Du kan väl leka lite vid gungorna? Vad är det för fel? Oh, jag vet! Bebisar tycker om att bli omstoppade. Sådär! Så mysigt det bara kan bli. Nähä, jag antar att det inte blir någon tupplur. Fru Henriksson sa att om du inte ville ta en tupplur så skulle jag bara hålla dig glad. Och jag vet vem som skulle göra dig glad. Det är din uppstoppade kanin. Hejsan, lille bebis. Vill du leka? Det där ville du väl inte göra mot en mysiga kanin, eller? Det var väl det jag trodde. Men var tog den vägen? Jag letar åt det här hållet först. Stålkaninen! Kan den ha kommit hela vägen hit? Jag är precis här! Jag kommer tillbaka med din kanin när som helst! Stålkaninen! Jag kommer, lille Henriksson! Nu är jag här. Jag är ledsen, men jag kunde inte hitta den. Jag vet. Vad sägs med en promenad i parken? Nu ser du glad ut. Jag tror att den här promenaden funkar. Åh nej, vad vill du ha nu då?
Det är alldeles strax dags för lunch. Jag behöver bara hålla dig glad ett litet tag till. Vad säger som det här? Ja, du tycker om när jag grimaserar. Vad sägs om det här? Skrämde jag dig? Jag vet. Vad sägs om att vi leker titt ut? Var är du, lille Henriksson? Titt ut, jag ser dig. Va? Max? Hur fick du tillbaka den där manteln? Jag trodde att vi sa att vi skulle leka stålkaninen först lite senare. Kom igen, Max. Hoppa ner. Men oj! Tack, stålkaninen. Titta! Lille Henriksson är glad igen. Stålkaninen! Efter all den här så tror jag att lille Henriksson äntligen vill ta sig en tupplur. Det verkar som att han behöver lite hjälp för att somna. Max! Jag tror att han vill ha stålkaninens mantel. Kan du låna den till honom till hans tupplur? Det är den hjältemässiga saken att göra. Tack, Max. Vi gjorde det, Max. Lille Henriksson tar sin tupplur. Okej, Ruby. Vi kan se efter lille Henriksson nu. Har du sett på maken? Jag har aldrig sett lille Huffington sova så lyckligt. Vad var det du gjorde? Det var enkelt. Max och jag klurade ut att lille Henriksson bara ville ha en speciell filt. Och det fick han, tack vare hans hjälte. Stålkaninen! Ruby Snäckros. Får jag presentera Ruby? Louise? Märta? Och Valerie! Stjärnkaninernas synkroniserade simlag! Hurra! Kör på, tjejer! Är du redo att se vår synkroniserade simrutin, mormor? Har min solhatt blommor på sig? Det kan du ge dig på! Okej, synkrokaniner. Startpositioner. Är alla redo? Alla samtidigt. Så kör! Max, vi visar mormor vår synkroniserade simrutin. Vet du vad synkroniserad betyder? Det betyder att vi måste göra samma simrörelser allihop dessutom samtidigt. Det är väldigt svårt och kräver mycket koncentration. Så du får faktiskt leka på andra sidan poolen, okej? Max får inte leka i poolen helt själv, Ruby. Han måste ha en simkompis. Exakt! Men han kan inte stanna här. Vad ska vi göra? Hej! Hej, Roger! Hej, Roger! Hej, Max! Häftiga leksaker! Ska vi leka lite i poolen tillsammans? Problemet löst. Okej, allihop. Nu ska vi synkronisera. Hörru, Max. Kolla hur långt jag kan simma under vattnet. Tror du att din ubåt kan slå det där? Flyt! Det här kallas för ax i vinden. Bravo, flickor! Ni ser precis ut som ett böljande rapsfält. Vi är graciösa, eller hur? Vad ska vi prova nu? Vi kan väl prova kan-kan?
Bra idé, Louise. Jag kan. Kan du kan? Jag kan verkligen kan. Frågan är, kan du? Va? Ah! Valerie, vad som har hänt? Det är något där nere. Åh, Max. Flyt! Ja, Max, den flöt rakt in i vår kan-kan-rutin. Och den får inte det. Inga ubåtar på vår sida om poolen. Coolt! De där grodiga grodmännen är verkligen bra på att hoppa groda. Vad mer kan de göra? Flyt! Efter kan-kan är det skönt att slappna av med lite gladiolusglid. Jag älskar gladiolus. Så graciöst och starkt. Precis som ni flickor. Vad kan vi göra, synkrokaniner? Vad säger som maskrosdansen? Åh, jag älskar den. Hur var det man gjorde den? Så här. Nu kommer jag ihåg. Och jag har lite maskig musik till er maskrosdans. Allihopa, då får ni önska er något. Jag önskar att vi kunde dansa maskrosdansen hela dagen. Max kunde ha sina leksaker på sin sida av poolen. Flyt! Inga ubåtar och inga grodiga grodmän heller. Vad har du mer, Max? Flyt! Härligt. Precis vad du behöver i ett eventuellt nödfall. Alla era repetitioner har verkligen lönat sig. Bravo! Och vi har bara börjat. Nu testar vi näckrosen. Åh, men den är ju så otroligt svår, Ruby. Vi gör ju bort oss varje gång vi försöker. Och det är precis därför vi ska fortsätta öva, eller hur, synkrokaniner? Ja! Och så ett, och så två. Försiktigt. Koncentrera er. Fortsätt så. Vi har den ju nästan. Men jag kan inte nå. Max. Flyt! Vet du vad, Max? Istället för att leka med era flytleksaker så kan väl du och Roger öva på att simma med din simring där borta. Småbröder. Den här gången kommer vi fixa vår näckros perfekt. Utan att bli störd av Max. Har den? Nästan. Det är ingen idé, Ruby. Våra fötter nuddar ju inte varandra. Nej, och vi får inte ihop våra händer heller. Vad gör du? Förlåt att vi störde er igen. Max är väldigt duktig på att simma. Förlåt! Vi får helt enkelt öva på näckrosen nästa gång. Men ni behöver faktiskt inte vänta till nästa gång. Den är den vackraste näckrosen jag någonsin har sett. Vi gjorde det! Istället för att göra en näckros där våra fötter nuddar varandra så gjorde vi den genom att få ihop våra händer och allt var tack vare Max och hans... Flyt! Max säger hej då.
Vet du vad, Max? Jag har spännande nyheter att berätta. Vi ska ha en lekdopp. Du och jag ska... Vänta på det. Leka i Louise hus hela dagen. Jag sa ju att det var spännande. Lägg ner de leksakerna du vill ha med dig i din ryggsäck. Och det som du inte får plats med så får du säga hej då till. Jag går och packar min ryggsäck och sen åker vi, okej? Sakerna borde räcka att leka med hemma hos Louise. Men du kan ju alltid leka med oss också om du vill. Vi ska leka klädkalas och prinsessor och... Oj, jag höll på att glömma att ta med min portabla hårstudio. Det skulle inte vara en lekdag utan lite hårstyling. Hej då! Hej då! Hej då! Ja, det var nära ögat. Hur går det för dig, Max? Åh, det höll jag på att glömma. Jag tänkte ta med mitt läkarkit med första hjälpenlåda. Louise och jag älskar att leka akut läkarmottagning. Hej då! Gör du? Det är inte tid att leka just nu. Du måste göra i ordning för att vi ska till Louise nu. Här har du en hummer. Hej då! Jagar du runt hummen genom hela huset bara för att säga hej då till den? Titta på dig, dina kinder är helt rosa. Oj, det höll jag på att glömma. Jag måste ju ta med mig mitt speciella sminkkit. Det är ju ingen lekdag utan en sminkning. Hej då! Hej då! Hej då! Hej då! Auf Wiedersehen! Tata! Hej då! So long! Ciao, Bella! Hej då!
Au revoir! Arrivederci! Max, vad är det som händer? Vad gör du för något? Hej då! Oj! Okej, nu är det faktiskt slutskojat. Vi måste börja bege oss. Hej då! Du borde vara redo att dra nu. Du har ju sagt hej då till allt utom diskvasken. Max! Hej då! Hej då! Okej, det är dags att åka. Hej då! Hej då! Auf Wiedersehen! Hej då! Landkrabbor! Jag är redo att segla på de sju haven, jakt på skatter och spänning. Är ni redo för det? Ledsen, mormor. Max och jag har en lekdag planerad hos Louise idag. Ska både du och Max gå över till Louise? Japp, ser du? Vi har båda våra ryggsäckar fulla med leksaker vi ska leka med, eller hur, Max? Max? Ska du stanna och leka pirat med mormor? Du får det om du vill, Max. Men vad ska jag säga till Louise? Hej då!